välkomna till en ny vlogg. Och idag står jag här och väntar på Mr. Klasse som parkerar här. Nu ska vi se var han är. Där är Mr. Klasse, det är lite trångt där. Hallå där! Ja, så. Du har inte stängt av lamporna, men det kanske... Nej, det är automatiskt. Det är automatiskt. Ja. Då är det dags igen. Ja, nu är det dags. Taggad då för, ja, för fan. Kvällens bestyr. Idag blir det kul. Gräskastunan. Ja. Det blir intressant. Till, lite annorlunda kanske. Till Balsta. Ja. Balsta slotts, musikslotts grindstugan. Okej, det var så det var. Ja. Jag har ingen koll, jag hänger bara på nu. Men det är bra. Men, ta det som det kommer. Men ta dina grejer så... Ja, packa över lite. Jag hörde att du ramlade på jobbet. Ja. Är det bättre nu eller? Det är mycket bättre, men jag är fortfarande svullen på revben och fan, det där är... axeln, den är fortfarande inte bra. Fy fan, jag ska tacka sig till lite. Men jag ska börja jobba på måndag så får vi se. Ja. Funkar det så funkar det. Ja, du är hård, hård kille. Det är bara att köra. Exakt. Nej, men jag har varit hemma 4 veckor nu. Åh jävlar. Ja. Så att, Det är därför jag har plöjt övervakningsfilmer som fan. Ja, men ibland har jag inte pallat göra det. För att jag har käkat starka tabletter och det har gjort så jävla ont. Det är kanske är bättre att se så här roliga saker liksom, på filmer. Jag tror att man gör det. som ingen annan gör. Vad yrar de? Ja, precis. Nej, men vi packar väl över lite här så rullar vi. Storkvarning. Ja, det kommer han. Flaxandes. Vad gör ni? Kan du se ett galen ut? Jag väntar på en stork. Det är bra, nu ser ni hur jag börjar med egentligen här. Fan, laddad då? Ja, jag är Vi kommer inte berätta vad som händer där borta. Nej, det är väl kung. Som vanligt. Hopp igen nu. Jag har 3 bullar med mig. Åh, det fan är bra. Vad sa du? Jag har 3 bullar med mig. Oj, det är också. Jag har klassa bullar också. Jag har 2 påsar. Det är bra, det är ordning på en. Vad heter det? Det är väldigt kul. Ja. Jag köpte en väderstation också. En väderstation? Nej, för bara temperaturerna. Kan jag kalla dig John Polman sen eller? Vadå? John Polman, vet du vem? Nej, det är säkert... Du vet vem det är. Ja. Men är inte det någon sån här... Är inte det vädersnubben? Ja, han var jättekänd. Ja, jo, men det är vi. Ja, du borde veta vem det är. Jo. Så det blev vädersnubben, det är bra. Häftigt. The jacket though is too cold, too cold. Saw your face in the crowd and I think we don't die. Her just perfect, yeah, she's beautiful. Never thought you'd be here, it took me by surprise. Mr. Skräck! Hej! Snabbt dessa skräck lines från en film. Okej, från en film? Någon läskigt så. Vad säger de? Men fan, måste det vara skräckfilm? Ja. Fan, det var en trilla på vissa skräckar. Ja. Nej, men det här var... Han är inte riktigt mest skräck. Ja, David, vi tar en klassiker. Here's Johnny! Nej, bra. Hopp in. Har du bagage? Jag fullt där. Det var helt... Jag tog med mig en jacka, jag visste inte om vi skulle vara ute något eller sådär. Så, den här kan jag ha mellan benen. Ja, har jag tagit den? Skitkul! Ja. Fått en liten varning här. Jaha. Från Suvani. Ja. Det är ingen bra dag att vara ute på spökjakt. För det är stor buddhistisk dag för thailändare, tempel och sånt här. Och det är mycket andar och spöken ute. Jaha. Ja, men det är bra. Det är bra. Ja, men det låter gott. Ja. Då är kvällen räddad. Ja. Då händer det så. Man kollar liksom på himlen här med husen. Ja, det här blir inte spökligt. Det här är en det är ju Fright Night mål. Ja. Ja. Men då ställer du framför det här blir fan bra så. Ställer. Och så ner. Jävlar, Erik kan plocka på Joakim hans läskiga bok här också. Den här ska man läsa. Ja, och ni med för den här.
Jag vet redan att jag kommer gilla den. Man vill tillhöra kultureliten. Ja, exakt. Och då, om man inte har läst den här, då tillhör man inte den. Nej. Tänk på det, Klasse. Ja, så jag gör det. Snart kommer jag tillhöra den. Jaha, då är man på väg till Balsta, till grindstugan. Det är inte den stora byggnaden där vi ska hålla på, i en mindre byggnad. Och här sitter spökgänget och kör live. Jag har nyss tittat på dem. Det var väl som det var, men kul att de håller låda i alla fall. Så jag kommer att träffa dem snart nu. Så syns vi där. For the two of you, you wanna be friends, but I don't think I can. But I wanna be happy, happy for you. Jag kan landa till så här. Ja. Nu har vi nästa deltagare, Zacke. God dag. Är det bra nu? Ja, det är lugnt. Du laddad för natten? Ja, jag har fått lite förhandsinfo av Johan. Så att, ja. Du får inte berätta för Johan. Nej, jag vet. Ja, du vet bra. Så att, det ser jag fram emot faktiskt. Nice. Det kan bli aktiviteter om man har tur. Ja, det är... Jag vill det vara hoppas på. Vi bara titta. Fullmånen, vad kan gå fel? Ja. Och det här stället hoppas vi att vi får kontakt med eller får komma in på scenen. Ja, det blir den här stora. Nej, nu väntar vi på The Ghost King. Här har vi säkerhetskontroller. Vad sa du? 33? 33 och 9. Check. Jag är checkad. Då tar vi nästa. Är det en trappa upp bara? Japp. Lugn, då måste vi gå närmare. Det här är oroväckande. Ja, det här är ju livet. Men konstigt att det inte var på mig. Nej, det går upp där. Och Johan får du ta... Jag är nog kallblodig. Han vill gärna ha en sån här i stjärten istället. 35 och 2. Det är bra. Yes. Vill inte ha en sån här... 35 och 6. Du behöver febrig. Är jag fel? Nej, jag skojar. Vem var det här då? Saga heter jag. Saga. Välkommen. Tack. Du är sen fast du är ändå tidig. Det kom ett godståg. Ett godståg? Ja, då fick jag stå och vänta. Otroligt idé. Ja, jag kunde inte bara köra rakt igenom det. Vad är chansen på det? Ja, det är ganska stor chans i den här stan. Men säg till dem att jag har TikTok och jag har 30 000 följare. Det skrev han inte först. Ja, jag förstår. Utan jag svarar ja och sen så. Det här blir bra. Vi är mer för gamla för TikTok. Ja. Förstår jag inte. Ja, ni är inga TikTok-människor. Jag tror Johan är TikTok. Ja, jag kanske börjar. Vi kör en dans. Kan du någon dans? Någon dans? Ja. Man ska ju dansa till musik. Jaha. Ja, jag är jätteduktig på dans. Jag tar... Nej, men jag har en hälsborre. Ja. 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 Så måste jag ha lite in mig. Då har vi lite... Får vi pizza, det är bra. Nej, men herregud, Vad tror du att du kommer få ut av kvällen? Har du gjort något sån här liknande förut? Jag har aldrig gjort någonting sånt här förut. Men jag hoppas att det ska... Man ska känna av någonting kanske. Har ni hört en del? Mm. Var ska jag kolla? Jättebra. Var ska jag kolla någonstans? Kolla på mig, jag vet inte. Jag bara... Du känner väl... Jodå, jag måste överdriva lite. Jag ser ju aldrig någonting, så jag måste ju... Du är ju för fan sett en rök och in genom en vägg, och det... Ingen rök. En svart massa som gick. Ja, ingen rök. Erik har byggt här. Ritat två. Ett kors och en bil här. Någon. Som man har ritat runt där. Ja. Så ser man. Då kommer vi lägga ut och se om man flyttar sig. Ett kors kan ju både reta och roa. Ja. Om det är något elakt så kanske det vill få väck det. Det kanske hamnar sådär. Det här är ambitiöst. Vad gör du för någonting, Johan? Vinkelhake. Vinkelhake? Ja, det måste man ju ha. Ja. Så, vad har jag gjort?
Perfekt. Det har jag gått med själv. Ja. Johan, slagruta. Slagruta. Och checka. Bullgruppen. Har du två nu? Jo. Så. Ja. Ja, det är någon stork. Går den hoppet så gör de så. Ja. Check. Eller fiskar vi båda upp? Ja. Hur vi ska göra? Ja. Nej, vi ska bara stå här. Mm. Det är killen som fixar in. Ja, här är Robban. Tack för att du fixade in oss. Ja, det är så lite så. Jätteschysst. Ja. Det var ju via en chatt bara live, va? Vi körde med något... tror jag var live. Live, ja, det var det. Någonstans. Så sa du det. Härligt. Kommer jag tänka på det att jag har lite kontakt med Johan och så. Ja, det är så svårt att få kontakt. Vi har ju försökt att komma in i Balsta länge faktiskt. Och vi har fått lite förhandsinformation och fått lite mat. Det verkar väldigt spännande ställe. Ja, vi fick ju lite pizza här och sånt nu. Och så. Lite kaffe och grejer här under natten. Precis. och det som de har sett är bland annat barn. Där två stycken oberoende har sett samma sak. Mm. Så jag har tagit med mig ballonger. Lite modell större. Som vi ska lägga små lysdåder i. Så att de kommer att lysa upp i mörkret istället för att ligga i mörker. Ja, det låter intressant. Som ett triggerobjekt då. Mm. Och så blir det en liten tyngd i, så de rör sig väl inte lika lätt heller om man skulle komma lite fort förbi. Nej. Sen tänkte jag att vi skulle prova en grej med Spiritbox också. Att vi skiter i att scanna. Ja. Vi ställer den på en frekvens och så fanns då. Ja. Jag menar, vi får in EVP på diktafonen, på videokameran. Ja. Och pionjärerna, de hade ju inte heller en radio eller något sånt där. Nej. De fick också in det. Ja. Så vi provar. Ja, det låter ju intressant. Ja. Sen har jag också en liten logger, en temperaturlogger. Den mäter lufttryck och temperatur och såna grejer. Den här har flera funktioner. Bland annat så jag kan koppla upp den direkt mot en mobil via blåtand. Och då kan jag sätta bevakning. Mm. Sjunker under en viss temperatur eller stiger. Eller om den rör sig. Och såna grejer då får jag en notifiering direkt. Men eftersom vi kommer att använda EMF-mätare idag så vi lägger bara ut den som en logger och läser ur den efter spökjakten. Ja. Se om vi kan få någon temperaturskillnad eller någonting. Jag tror att det kan bli en intressant natt, eller hur? Ja, jag ser fram emot. Plus är det fullmåne också. Ja. Ja. Det bäddar för en bra natt. Ja. Nej, men vi säger så länge så får vi se vad som händer. Jajamän. Ja. Tack. Tack. Ballongexpert här. Ja, men jag är van kalas, vet du. Ja. Jävla stora. Ja, det ska vara stora grejer. Bara knacka dem på utedörren. Jag gick in och öppnade dörren. Och skulle det hela. Men den är ju upplåst. Ja, men de knackade. Jag gick ner och kylde. Hallå, jag trodde någon var ute och rökade och liknande skit. Ja. Nej, det är bara det börjar. Hoppas det är någonting. Ja. Så är jag grannen. Vill du till källaren? Ja. Dras du dit, eller? Men ska vi dela upp ena gruppen här och källaren? Men gud, vilken tur att jag är här. Sen uppe, och sen en timme var. Sen... Det är ju att jag har sett en inre syn av en källare tidigare. Men jag vet inte vart den källaren är. Mm, och då säger han att det finns en källare här. Vet du om berättar den drömmen? Det här, jag är med. Mm. Mm. Och sen den, slocknar allt. Då som skunkar som slocknar, sen dör. Nej, sånt. Men skuggan sen där. Man slocknar och ser en skugga som bara sveper förbi. Men jag vet inte vart den källaren är. Beskriv, du kan beskriva den farligt. Ja, vad far det? Typ så grå. Det var som, alltså, som vitaktiga, vet du, sådana betongväggar. Alltså vitaktiga väggar. Så var det golvet. Var ju som betongaktigt. Men alltså det var en annan färg på golvet än väggarna. Men att ju svårt sen om det är just betong. Det vet jag ju inte. Men för att det är svårt att... Du för att beskriva vad såg, det är svårt att veta exakt material. Ja, ser typ lite långt. Ja, sen är det någon form av... Det är inte helt slätt. Det är någon form av mönster. Jag bara tänkte på det. Ska du ha munskydd och sådär? Fan, vad konstigt. Ska du ha det på dig? Nej. Storken och tröjan uppe in? Nej. För då kan du ta det. Det blir bättre för dig. Jag har gjort samma tand igen. Jag fick den synen också. Ja. Det har jag sett förut du har haft.
Då funkar det bra. Ska du följa med eller ska jag följa? Nej, men vi går väl ner. Vi kollar. Stalker är din grupp. Ja. Du får stanna upp. Du var ju så himla nöjd med din grupp. Så att du kan ju stanna. Ta Stalker. Vi går in med Robban här. Ja. Det är lite sannolikt på det. Vad sa du? Den här brädan till. En av de här sängarna som stod i källaren. Nerkissad. Jag kände att det var nerkissad. Jag kände så. Så jag tog vara på det som var helt. Glasbiten är hittat på 1 meter djup när vi gjorde utgrävningen. Och det är en gammal brädbit. Så det är från ett mentalsjukhus? Ja, ja, ja. Det, ja. Det var kul på målet. Ja, det var skitbra. Ja. Fan vad intressant det var. Det var riktigt bra. Ja. Riktigt bra uppstyrt. Så de var snälla här. Jajamensan. Trevligt. Kul att träffa lite nytt folk. Ja, mycket bra utslag. Jag är mycket nöjd. Och inslag. Och inslag. Ja, ja, fina inslag också. Inslag och utslag. Ja. Ja, men det blir kul att se filmen sen. Sen har vi lite övervakning också. Ja, det är jättebra. Ja. Men nu ska stalken ner och besöka stalkens dröm. Vad är det stalken? Ja. Vad sa du för något? När du packar ihop. Nej, men när jag går med den här och går längs korridoren så här. Den är på. Ja. Den jag kanske fick med. Ja, så har jag en ljus kvinnoröst bakom som säger hej då. Och jag vänder mig om och tittar och sen bara ja, hej hej. Så. jag hoppas det kommer med, men samtidigt det är lätt. Får bara tacka igen för att vi fick komma hit och sen. Det var trevligt. Mycket, mycket trevligt kväll. Så får du se filmen sen när den kommer ut. Kommer ihåg det resten av livet. Ja, men det är bra. Ja, det är bra. Vinner för livet. Ja, för det är det. Ja, men så är det. Ja. Ja, vi kanske syns igen. Jag tackar också. Sådär, nu var natten klar här då. Ja. Jävla givande natt. Det hände fan mycket grejer här. Så. Mycket kontakt. Joakim blev fysiskt antastad igen. Ja, jag har nog fått sluta upp med det här. Ja. Det var mycket jävla kul och jävla trevliga. Ja, jättetrevliga människor. Ja, jättetrevliga. Hjälpte allt och var jättesnälla. Ja, pizza. Riktigt härliga värdar. Bjöd på pizza och läsk och kaffe och hela. Ja, rummet. Ja, men så var det var ett gäng barn där också. Ja. Ganska stort. Så ja, var kul. Ja, ja, jätteroligt. Givande. Ja, var... ja, så nej, man ska inte säga för mycket här. Men alltså, så två olika läger. Det händer massor på ringen och inget för den andra i början och sen drar det igång lite mer. Ja, det var ju precis tvärt emot varandra. Men det får ni se sen i spökjakten, vi ska inte avslöja mer. Men det var en spännande kväll och vi hade kul. Och så. Ja, nu ska, så nu är vi på väg hem. Nu ska vi åka hem, så syns i nästa avgivande spökjakt eller gång. Jag tänkte slänga in en till grej innan vi avslutar den här vloggen. Och det är en musikvideo vi gjorde för några år sedan åt bandet Gränslöst med låten Thank You. Och låten är sjukt bra, så vi kommer ju länka till den i deras Spotify eller vad de har i beskrivningen. Och vi gjorde låten med vårt humorgäng och sen Mr. Skräck är med och... Ja, ni kommer känna igen lite Madde, Mange, Twiz. Så ja, ni kommer känna igen dem. Så hoppas ni gillar den här musikvideon och... Och hoppas ni gillar låten. Så syns vi i nästa video. Ha det bra! And my life back. Seriously, thank you, man. You gave me something that I didn't have. I appreciate it. I wanna give something back, man.
couple of things that I really like in life is my friends, and I say thank you, thank you for everything. To say, I got so much to share, so little time. Oh, this is my way to give it back to all of you. I wish you could feel what. Want to give you something back. Wish you could see.